Man ska sluta när man är på topp. Det gäller alla utom bergsbestigare, för då kommer de ju aldrig hem. Då får de snällt bli kvar där uppe på toppen utan mat och kanske inte ens har någon plats att slå upp sitt tält. Och familjen kanske blir orolig. Är pappa kvar uppe på berget? Japp, han skulle prompt sluta när han var på topp. En av dem som vill sluta på topp är Jonas Sjöstedt. Jag tror att det är klokt att gå i tid och gå i ett läge då partiet är starkt och det finns många bra krafter som kan driva det framåt. Hur frivilligt har det varit? Helt och hållet. Det är klart att det är frivilligt. Han ska flytta till Vietnam och typ slappa. Och varje kväll ska han käka mumsig middag med Sveriges ambassadör. För att det är hans fru mest, men i alla fall. Men vad ska han göra på dagarna? Ja, jag kan tänka mig allt möjligt från att starta ett café till att skriva en bok till mycket annat också. Och jag tycker att det känns ganska skönt. En 55-årig man som åker och typ backpackar i Sydostasien och eventuellt ska skriva en bok. Typisk ålderskris. Jag ger mig fan på att han kommer hem med haremsbrallor och en liten fläta i nacken. Det viktiga här är att Jonas absolut inte ägnar sig åt slöjd när han flyttar till Vietnam. Den här lådan gav han nämligen i present till Jan Björklund när Jan slutade som partiledare för Liberalerna. Och det där, ja, det är ganska slapp slöjd, Jonas. Okej, det här är helt fel forum, jag fattar, men jag måste bara säga det. Är inte slöjd ett helt galet värdelöst skolämne? Vänta. Jo, det var det. Hur är då läget i Vänsterpartiet? Bättre än på länge. De har 10,2 i senaste SIFO-undersökningen. Så bra det kan gå. Tänk så bra det kan gå när man slipper ta ansvar. Vänsterpartiet är ju som en sån här gubbe som sitter på fotbollsläktaren och skriker "Gör mål nu då för fan!" Och folk omkring tycker bara han som sitter där han har jävla bra åsikter om fotboll. Men nu i Sjöstedts sista minuter händer det ju väldigt konstiga saker helt plötsligt. Som jag ju berättade förut så gör ju alltså Vänsterpartiet gemensam sak med Kristdemokraterna och Moderaterna. När Sverige befinner sig i ett akut läge och man inte tillskjuter de resurser som behövs, ja, då får andra partier som är i majoritet göra jobbet åt dem. Du behöver ju stöd av Sverigedemokraterna i det här. Hur Sverigedemokraterna röstar och kommer att göra, det är upp till dem. Det var en liten fråga bara. Får jag bara ställa en fråga? Alltså, vem på den här bilden är det som är moderat och vem är vänsterpartist? Det är omöjligt att säga! Kolla, så här såg Ulla Andersson ut innan hon började samarbeta med Moderaterna. Och så här ser hon ut nu. De har inte bara gemensam... Hon är moderat! De har inte bara gemensam budget. De har fan gemensam garderob! Men varför samarbetar då plötsligt två ärkefiender? Moderaterna kanske vill visa att de kan samarbeta med alla. Och det är smart, för nästa gång när Ulf Kristersson ska stå på presskonferens tillsammans med Jimmy Åkesson så kan han bara säga, ja, ja, jo, jo, men vi moderater samarbetar ju med allt möjligt, pack. Men varför gör Vänsterpartiet så här? Nu lägger de ju politiska förslag som kräver SDs stöd. Samma parti som ju Sjöstedt har sagt så här om. Vi röstar inte på Sverigedemokraternas förslag och vi kommer aldrig att lägga gemensamma förslag med dem i sina frågor. Ja, Jonas brukade ju tycka att om en sverigedemokrat håller upp dörren till riksdagshuset då kan inte Jonas gå igenom för att den hålls upp av rasistiska skäl. Han måste alltså vänta tills dörren har gått igen och sen måste han sprita av handtaget och klättra in genom fönstret istället. Men nu helt plötsligt, när han ska flytta till Vietnam så ändrar han sig plötsligt till att V får leka med vilka partier man vill så länge man är överens om sakfrågan. Att sluta med den här beröringsskräcken, ja, det kanske är hans present till efterträdare. Det och antagligen en skit som hans barn har gjort i slöjden.